Okej, då är det snart den 16 augusti och det tycker jag är en av de absoluta höjdpunkterna på året när vi får ut och jagar bockarna. Och det jag tycker är absolut roligast, det är att locka dem då. Och då börjar man lockpipa. Ja, man kan ju köra med ett grässtrå också, som man gjorde förr i tiden. I Tyskland heter det fortfarande den här tiden på året Blattzeit. Alltså bladtiden, man tog ut grässtrå mellan läpparna och så lockar man in bockarna. Men det är kanske till att göra det onödigt svårt för sig. Och så jag kör med Nordic Row naturligtvis. Och då är det ju tre ljud man ska ha koll på. Det är geten och kidets, framförallt kidets kontaktläte. Det är getens hetsläte och det är getens ångestläte. De tre. Och jag kör dem i den ordningen också. Och lägger ungefär 5 minuter på varje. Och jag tänkte jag tar en liten snabb repetition här för ni som har en sån pipa eller funderar på den. Det är ju ett år sedan sist man lockade, så det kanske behöver dammas av kunskaperna lite grann. Börjar som sagt var med kidets kontaktljud. Ganska svagt, väldigt svagt ljud. Som inte bär speciellt långt. Man kan göra det högre och det brukar inte störa dem i och för sig. Va? Då kan man få in en get som vill ha kontakt med sitt kid helt enkelt. Och i släptåget har hon kanske då en bock. Det andra det är att man kan få in framförallt gamla rävar. Rävar som har specialiserat sig på att ta kid. De går och lyssnar efter det här ljudet och så springer de för att få sig en mumsbit. Och då gäller det att vara på hugget, för då kan man få en spännande jaktsituation helt plötsligt som man inte hade förväntat sig kanske. Kör det i 5 minuter, går över på getens hetsljud, och det är ju när hon blir pressad av en bock men är inte mottaglig och talar om det. Kort stötande ljud, betydligt högre tonhöjd som ni hör, bär längre. Gör ni det här fel så ni kör det, drar ut på det för mycket, då kommer, om det finns omvråkad trakten, kommer de börja cirkla över huvudet på er. Det är deras kontaktljud. Och sen efter 10 minuter och en kvart kanske går jag över på getens ångestljud, och det är då det ofta händer. För det är ju när bocken pressar geten så mycket så att hon nästan blir panikslagen. Och nu är vi i slutet på brunsten. Bockarna är trötta och lite slitna. Och det här med kontaktljudet kanske inte triggar igång dem, hetsljudet och sådär. Men så kommer ångestljudet och då är det precis som att nu får det vara nog. Vem är det som håller på med mina brudar? Och så kommer han. Det brukar få fart på dem. Kör det 5 minuter. Sen brukar jag avsluta med att köra en medley där jag blandar hets och ångest om vartannat. Bara tutar på allt vad jag kan. Och det absolut största fördelen med Nordic Road är att den är högljudd. Den är mycket mer högljudd än vad rådjuren själva är. Men det genomskådar de konstigt nog inte. Så fördelen är att vi kan alltså locka in bockar från väldigt långa avstånd. Alltså kilometer har vi ju sett dem komma över fält, så vi vet att de hör oss. Och då är det ju det här, har man dem ute på uppfält så är det inga bekymmer. Men är det betäckt terräng, skog och så vidare, så kommer de. Jag har sett återigen ute på fält att man lockar. Och så fort man slutar locka så är det som en dödmanshand. Jo, så börjar de beta någonting. Så lockar man igen, ja då kommer de en bit igen. Men så fort man slutar locka så slutar de att komma emot den. Och är det då i skogen man inte ser så långt, så är ju alltid, har man ju känslan av att när man slutar, hade jag kört 1 minut till så hade det kanske stå en bakom busken och kliva fram. Va? Men kör man en halvtimme så har man nog avverkat det som vill komma. Men man är inte riktigt klar för det tycker jag. Jag tycker verkligen man ska ta och ge rävarna en chans också. Och det har man gjort med kidets kontaktljud. Men jag vill ändå ha med mig 2 pipor till. Och det ena är fågelångest. För det är unga rävar. De kan vara lite så här nu med grova harskrikspipor och bli lite nästan lite rädda för dem. Så, men fågelångest, det vet de precis vad det handlar om. Och det kommer de gärna på. Nordic Crying Bird. Det andra är muspip eller en lite gnagare. Vänder på den, kan göra lite grövre ljud. Väldigt
användbar pipa. Lockjakt är lite grann som fiske. Det finns inte en fiskare som går ut, tror jag, med ett drag i lådan. Är det så att jag har blivit bastid, alltså har blivit, alltså de har rävar genomskådat mig med en pipa på ett ställe, så kommer jag ju inte att använda den pipan på ett tag. För jag tror ju att rävar är så smarta så de räknar ut att det där ljudet, det var inget bra. Då får man ju prova ett annat, en annan pipa med en annan tonhöjd, med ett annat ljud i. Sen har jag ytterligare en pipa och den sitter fast på bössan. Och det är en muspipa och den sitter här framme. Och anledningen är ju att man får in viltet, de kommer emot den, man ligger upp i anläggningen och så vill man ha stopp på dem för att få en bra skottchans. Stannar man dem. Fungerar ju även som att locka räv med. Vapnet, min Sauer 404 och min 3D-kornkikare, 2,5-12,5. Här brukar jag ibland göra bort mig att jag glömmer att skruva ner zoomen. Jag har för hög förstoring och så kommer viltet in för nära. Och, ja, och så har jag liksom bara grönsaker och allt annat i bild. Ja, man är rökt helt enkelt. Så ner med lägsta förstoring. Man kan alltid skruva upp om man har bättre med tid. Ja, den här pipan är just nu en 300 Winchester Magnum och det är ju lite mer våld än nöden kräver för ett rådjur då. Så då är det viktigt, tycker jag, att ha en hård kula. Och det är av två anledningar. Det här är en Norma Echo Strike då, ren kopparkula. Och det är för att rådjuren, bockarna kommer ofta in framifrån. Det kan vara svårt att få den riktigt rena bredsidan. Och skjuter man med en för blöt kula, ja, då riskerar man allt för stor köttförstöring. De här kulorna ger minimal köttförstöring. Det andra är att kan också snabba lägen kan vara svårt att ha koll på att det är en gren eller en kvist i vägen. Och då vill jag inte ha en mjuk blöt kula som slås sönder och splittras mot grenarna, utan de ska hålla ihop. Så därför tycker jag de här kulorna är perfekta i sammanhanget. Ett bra stöd naturligtvis som jag kan flytta runt. Jag tycker inte om enbeningar, det blir för vingligt på lite längre håll. Tvåbening eller trebening som är lätt att justera, tyst och bra. Klädsel, jag har fortfarande inte hittat någonting som gör mig mer osynlig än ett lövklammoställ. Jag har alltid kört med Sweet Team-ställ, de är tysta, inget prassel. Och sen har jag ju händerna och ansiktet. Det är ju det här som syns. Och det kan ju bli snabba lägen, jag måste göra förflyttningar, vilt kommer bakifrån och så vidare. Då är det en stor fördel, det är det här de ser kontrasterna. Så ansiktsmask och ett par tunna handskar, så har jag gjort vad jag kunnat. Man kan gå ut utan kam också, men varför inte ge sig så bra fördelar som möjligt? Vi har så få dagar på just den här lockjakten på bockarna, så då gäller det att ta vara på chanserna, tycker jag. Vittringen däremot är ju värre med den. Och gamla bockar vill ofta, precis som rävarna, upp i vind och kolla. De är lite misstänksamma vad det där är för någonting. Och för att göra mig så osynlig som möjligt när det gäller vittringen, så duschar, schamponerar i oparfumerade grejer, tvättar jaktstället i oparfumerat tvättmedel. Och det sista jag gör, det är att jag sprayar ner mig med scent control, vad blir det på svenska, vittringskontrollspray, som tar väck den sista vittringen, eliminerar den så mycket man kan, så har man gett sig så bra chanser som möjligt det. Sen kan det ju vara så att man skjuter en bock också, förhoppningsvis. Och de väger inte så mycket, tycker man, de första 100 meterna, men efter ett tag så börjar det bli tungt. Så viltdragare som man lägger över så här. Och så in med huvudet på bocken här i, och sen kan man lägga hela, alla sina kilon bakom och dra händerna fria. Och få lätt plats i, vad heter det, benfickan. Man kan ha det som koppel till hunden och så vidare. Det är vad jag brukar släppa med mig ut den 16 på morgonen. Om du har några tips och idéer så vad du brukar ha med dig som hjälper dig i jakten, så skriv gärna det i kommentarsfältet nedanför. Okej, då var det allt för den här gången.